och jättevälkomna till vår podd här, Jonas. Tack. Glädje att ha dig här. Kul att vara här. Vem är Jonas? Ja, jag är ju en skåning från allra första början. Uppfödd i Ängelholm. Flyttade som 16-åring till Leksand, sökte in på hockeygymnasiet där. Uppfödd i en entreprenörsfamilj. Lärde mig jobba i tidig ålder. Hade en elitkarriär i 20 år samtidigt som jag ändå kunde ha ett jobb och studera bredvid. Och efter karriären som tog slut för 20 år sedan så har jag jobbat med olika ledaruppdrag i näringslivet. Jag är gift, inga barn, bor i Halmstad, trivs med livet. Var det en självklarhet för dig att komma in i hockeyn, att du valde just hockey? Nej, det var det ju inte. Jag är ju född 62 och på den tiden hockeyn i Skåne, den var ju ganska underutvecklad om man ska vara ärlig. Jag höll på med hockey mest för att kanske min storbror gjorde det som 8 år äldre. Jag började där. Men jag höll också på med basket, jag höll på med handboll, jag höll på med fotboll. Alltid lagsporter. Jag höll på med idrott för att jag trivdes otroligt bra i den miljön. Mycket bättre än vad jag gjorde i skolan egentligen. Sen insåg jag ju när tiden gick att ishockeyn, det låg väldigt nära mig i min karaktär. Hur jag är som människa. Och jag utvecklades i den miljön och lyckades riktigt bra får man väl säga. I vilken ålder var du tvungen att välja idrott? Men jag har nog aldrig känt ett tvång att jag var tvungen att välja. Däremot så blev det avgörande steget när jag kom in på Leksands hockeygymnasium när jag var 16 och skulle fylla 17 på hösten. Där någonstans började ju verkligen min elitsatsning. Även om det kanske inte så att det var en elitsatsning då, så inser jag nu efteråt när jag ser hur mycket träning jag tillgodogjorde mig att det var där som det verkligen började satsas rejält. Rögle har ju lyckats få fram väldigt många bra ishockeyspelare. Du har ju helt rätt i det. Rögle har ju på något sätt lyckats med att fånga människorna, utgå från människan. Och sen ger dem en bra miljö att utveckla sig. Och sen har man blivit hockeyspelare. Och inte tvärtom. Jag lärde mig verkligen under tiden i Rögle att vara en föreningsmänniska. Att lära mig att är du med i någonting då är du också beredd att stoppa in en jäkla insats. För att vi ska kunna hantera den här föreningen tillsammans. Sen var det alltid omtänksamma ledare runt. Och jag visste, jag har haft duktiga tränare, men de runt omkring sen som slippade mina skridskor eller så till att bussen kom och det, de har verkligen en plats i mitt hjärta. Jag kommer ihåg dem sen unga år. Tror du på elitsatsning redan vid unga år? Det där är en svår fråga. Det beror på vad man lägger in i elitbegreppet. Jag tror inte att man ska separera människor att bra spelar med bra och att man tydligt markerar att du är bra och du är dålig. Däremot så ska man bli bra i någonting och tycka det är roligt så måste man hålla på mycket. Om det sen är elit, det vet jag faktiskt inte om man ska säga det. Men de här ledarna som driver ungdomslag som seniorlag, det gillar jag inte alls. Utan man ska skapa en miljö där ungdomarna vill vara. De som hoppar av i ishockeyn, i vilken ålder brukar de hoppa av? Det ser ungefär likadant ut i alla idrotter i Sverige. 40% av alla som börjar håller på till 16 års ålder. Så att det är ju där någonstans efter 16 års ålder som är det största tappet. Men det finns också ett tapp vid 12-13 egentligen i alla idrotter. Och det är ganska naturligt för att många börjar ju från början och kanske med 3-4 idrotter. Och sen så slutar man med 1-2 och kanske 3 och fortsätter med 1. Så att det viktigaste för oss som jobbar inom idrotten idag, i och med att jag är i hockeyförbundets styrelse, det är ju att se till att det blir ett livslångt engagemang oavsett vilken nivå man hamnar på. Så att vi vill att fler börjar spela hockey och att man håller på länge. När börjar framgångarna komma? Jag kände ju redan när jag var barn att jag hade vissa framgångar i form av att det laget jag spelade i, vi var duktiga. Men det största som började, man kan säga en riktig framgång, det var när jag var 16 år. Då spelade vi pojk-SM och lyckades då ta ett brons i pojk-SM med Rögle. Det är en match som jag fortfarande kommer ihåg väldigt mycket av.
skulle kunna lägga ut länge på det, men vi låg under med 8-3 och så vänder vi och vinner med 9-8 och jag avgör när det är 57 sekunder kvar. Så det är en sån här grej som jag kommer ihåg resten av mitt liv. Men det var den största framgången. Jag kommer ihåg i tidningen hemma i Ängelholm, det stod på första sidan Jonas Bergqvist avgjorde pojk-SM brons till Rögle. Har du samlat de här utklippen från tidningarna? Det har jag gjort. Mycket tack vare min fru då, som har lagt undan det där efterhand, och sen så har jag då klistrat in i olika böcker. Vem är du i gruppen när du håller på med ishockey? Står nog mycket för karaktären i ett lag, får jag nog säga. Det är, jag brukar säga det, 20% av spelarna står för 80% av karaktären. Och jag vill ändå inbilla mig, i de flesta lag och arbetsplatser jag varit på, så har jag nog varit de här 20% som står för karaktären. Och dels så är jag beredd att offra väldigt mycket för att vinna. Jag är också bra på att när jag är i en miljö där jag behöver ge energi, så ger jag energi. Jag är omtänksam mot andra människor. Jag vill att vi tillsammans ska fungera så att vi har större möjlighet att vinna. Finns du på ishockeyplanen? Nej, det gör jag inte. Jag spelade en match i somras och det var Leksand fyllde 100 år. Och då insåg jag att jag inte varit på is på 6 år. Men vi tränade på morgonen. Och jag kände så här att herregud, ska 8000 personer komma och titta på mig ikväll? Det är ju en komplex idrott. Sen när matchen kom så gick det ju bättre än jag trodde. Jag fick göra ett mål också, så nu känner jag liksom att jag har gjort mål i min sista match. Nu får det räcka liksom. Vem har varit din bästa ledare? Om jag är tvungen att välja, så väljer jag en kanadensare som heter Wayne Fleming, som jag hade väldigt sent i min karriär. Jag fick honom när jag var 30 år gammal och han tog min karriär till en helt ny nivå, trots att jag då tyckte att jag hade varit igenom så mycket. Han var noggrann, han var nyfiken och han var extremt positiv och visste vilka knappar han skulle trycka på för att ta mig till nästa nivå. Och han gjorde ju på 4 år så tog han mig till en stabil landslagsspelare, till att vinna guldpucken till Sveriges bästa ishockeyspelare. Så att jag är väldigt nöjd med den tiden med honom. Han har lärt mig väldigt mycket som jag har nytta av än idag. Vilket är det starkaste minnet du har kvar från hockey? Jag har en massa olika sådana här minnen som betyder mycket för mig. Men om jag ska välja ett som verkligen sticker ut, så är det ju givetvis när vi vann OS-guld i Lillehammer. Och mycket på det sättet som vi gjorde det, och att vi var första svenska lag i hockeyn som någonsin vann ett OS-guld. Så att just den dramatiska avslutningen och den extrema glädjen som blir när man vinner i en straffläggning. Och sen just det mycket guld i OS betyder. Det är det ultimata idrottsögonblicket. Du gjorde ett program tillsammans med Gunde Svan. Ja. Det var väl för 2,5 år sedan Bragden, och det var otroligt lärorikt för mig. Mycket för att vi fick åka tillbaka, 3 stycken av dem som var med i det vinnande laget åkte tillbaka till Lillehammer en helg. Och man fick gå in i omklädningsrummet och jag inser ju hur mycket glädje jag har inom mig som inte jag har släppt ut. För jag har hela tiden rusat till nästa tuva och nästa jobb på något sätt. Men när jag kom in dit så kände jag att ja, man säger ofta att man ska bearbeta sorger och besvikelse, men aldrig att man ska bearbeta glädjen. Men jag fick under den helgen möjlighet att faktiskt bearbeta den glädjen och den stoltheten jag hade inom mig. Och allt ifrån att jag, när jag skulle gå in i den här tomma arenan, så kunde jag känna publikvärmen mot mina kinder, så här, trots att den var tom. Och jag reflekterar över det där, och det inser jag ju att ska man bli riktigt, riktigt bra i någonting, så behöver man använda alla sina sinnen. Och det var det jag gjorde för att bli en riktigt bra hockeyspelare. Och efteråt, så när jag fick frågan, vad har du lärt dig av det här? Då sa jag att jag ska bli mycket mer nostalgisk. Och det var då jag hämtade upp klippböckerna och började titta i dem. Och inser att jag har sån distans till det nu, så jag kan säga att jag hade en fantastisk karriär. Och jag är extremt stolt och tacksam för det. Oftast är det väldigt svårt för idrottsmän när de lägger av idrotten och kameran slocknar att söka sig en ny karriär. Ja, men det är mycket avhängigt på att jag uppförde en entreprenörsfamilj. Jag fick lära mig att jobba i väldigt tidig ålder. Redan när jag var 6 år hade jag mitt första avlönade jobb. Och
Och när jag skulle flytta till Leksand så sa min pappa det, att kom ihåg att hockeyspelare är du till 30 års ålder, men människa är du för resten av livet, så gör någonting bra utav det. Så alla år jag spelade i Sverige så jobbar jag eller studerade. Och det innebar att jag byggde ju min karriär på det här sättet aktivt. Och sen min privata karriär byggde jag lite parallellt bredvid. Och när jag la av som nästan 37 år så kunde jag kliva ut på den platån och ha en livserfarenhet att möta då resten av livet. Och det innebär ju att jag har fått ett väldigt fint liv efter karriären också i 20 år nu. Intressant och spännande. Vad skiljer idrottslivet mot näringslivet? Det som skiljer idrotten från näringslivet är ju framförallt att idrotten är så direkt. Man har direkt glädje, direkt sorg. Idrotten är också uppbyggd så att du tävlar om någonting och du förlorar. Alltså jag säger att jag har spelat 11-1200 matcher på högsta nivå, så har jag ju förlorat kanske 40% av dem. Och jag måste lära mig att snabbt bli förbannad, revanschsugen och ledsen. Och sen nästa dag kunna prestera igen. Inom näringslivet så är det precis som att man aldrig stöter på patrull. Men det är en naturlig del av livet. Det finns ingen patenterad friväg till framgång. Utan de hindren man kommer till, då måste man se möjligheten att komma förbi fortast möjligt. Vilka chefstyp skulle kunna hindra dig för att göra bra jobb? Det är framförallt någon som inte är konsekvent. Som säger en sak ena dagen och gör någonting annat nästa dag. Jag gillar liksom löften och jag gillar att man håller sina löften. Jag gillar målsättningar, jag gillar att man följer sina målsättningar. Jag gillar att det är inte bara saft och bulle, utan det är också liksom ett visst mått av förväntan och tryck. Och under den tiden så tar vi väldigt väl hand om varandra, så vi får bra förutsättningar att faktiskt leverera. Och skulle någon ledare vara tvärt emot, då skulle jag tappa sugen ganska fort. Är det några sidor som du känner att det här skulle jag vilja bli bättre på? Det är det såklart. Hela mitt liv har egentligen handlat om, och det har nog med hur man är som människa, hur man är uppvuxen. Jag mår inte bra om jag fokuserar på mina dåliga sidor. Så jag har alltid försökt i alla lägen där jag har varit att bygga på mina styrkor. När jag kom in i Swedbank för 5,5 år sedan, så är det klart att skulle jag bli lika duktig som de andra som är ledare i banken på själva bankaffären, så hade jag fått hålla på till jag är 80 år liksom. Och anställer man då mig in i en ny bransch, så måste jag bygga på det jag är riktigt, riktigt bra på. Och det har jag försökt fokusera på. Sen är det klart att i olika sakfrågor där jag varit, så har ju många runt omkring mig varit mycket bättre. Då har jag fått ta hjälp av dem. Men är det rent så där man tittar på mig själv, så kanske jag skulle kanske ibland ha lite bättre tålamod, kanske vara lite uthålligare, alltid tycka att prestationen som jag har gjort senast betyder mest just nu för stunden. En del uppförde mig att du duger som du är, du är som du är, och oavsett om du är bra eller dålig så är du som du är. Jag uppförde i en miljö där liksom prestationen har belönat mig på något sätt. Och jag säger inte att jag behöver inte gå i terapi för det. Men det har alltid drivit mig. En bra prestation har alltid drivit mig. Och det kan bli lite jobbigt ibland. Jag skulle vilja tagga ner det egentligen lite, om jag skulle vara ärlig. Men å andra sidan har det varit en så stark drivkraft för mig. I vilken omgivning trivs du bäst? I en ärlig omgivning. I en lösningsorienterad omgivning. Jag gillar inte när man går och gnäller eller pratar skit om människor. I vilken bransch man än är, eller om man ska bli idrottsman på absolut toppnivå, så måste du ha en otrolig, måste bita i och bita ihop ofta och göra det tillsammans med människor. Då trivs jag allra bäst. Tre saker som jag inte vet om, Jonas. Jag har visat upp en ganska öppen fasad. Sen finns det alltid grejer som är okända för andra och kända för mig, som jag gärna kanske behåller. Men om man ska vara lite skämtsam i det här, så kan man säga att jag är en jäkel på vika tvätt. Jag uppför din tvätterifamilj, så är det någonting som jag verkligen gillar att göra, så är det vika lakan och handdukar. Det kan jag verkligen gå igång på. Det är snyggt vita lakan, det är fantastiskt. Hur ser du på din situation om 3-5 år? Att jag förmodligen driver eget, sitter i olika styrelser och tar hand om min egen kropp, njuter av livet, reser mycket.
Jag tycker jag har gjort mig förtjänt av det. Satsar du inte på Göran Perssons position i banken? Nej, det gör jag inte. Varför inte? Nej, dels tycker jag att han gör det förbaskat bra. Sen är det... Jag behöver inte fler karriärer liksom. Ser du dig själv som en framgångsrik person? Alltså ska man ju verkligen analysera det och sätta sig i positionen mot många, många andra. Så visst, då skulle jag väl någonstans vara dum och säga att jag inte har varit framgångsrik. Det är ju inget bra att säga. Har man vunnit 3 VM-guld och 1 OS-guld och elitserien 2 gånger och Alpenliga och fått vara med i NHL och gjort näst mest landskamper i Sverige, så den karriären var ju helt fantastisk. Jag tycker också att jag har varit framgångsrik i de 4 jobb jag har haft i näringslivet. Så att, jo, jag känner mig nog rätt så framgångsrik. Du har bytt bransch flera gånger i ditt liv. Jag kan titta tillbaka nu och kan jag väl tycka att jag har varit väldigt modig som har vågat byta bransch så många gånger. Och jag tror det har mycket att göra med. När jag fick frågan och blev i mitt första ledaruppdrag var jag 37 år och skulle ta över som klubbdirektör i Leksands IF. Då funderade jag väldigt länge, en hel månad, på om jag verkligen skulle göra det. Och då skrev jag ner på ett papper, om jag ska bli ledare, vad är det då jag vill uppnå? Då skrev jag, jag vill skapa en inspirerande miljö där motiverade människor trivs och vill utvecklas. Så det har ju varit min ledstjärna under alla de här 20 åren. Och har man gjort det, då kan man byta brand. För då vet man att det är människorna som jobbar där som jag ska skapa en inspirerande miljö där de ska trivas och utvecklas. Så det har ju gett mig det mottot som jag har som ledare, har gett mig modet att prova på i olika branscher. Sen har slumpen såklart varit en del i det hela, men ibland kan man önska att man hade varit längre i en bransch så här, för då blir man så otroligt bra på just den branschen. Har du lätt för att bli arg? Nej, det kan jag inte säga. Jag kan bli rätt bestämd rätt fort. Jag har väl inte under mina 20 år som ledare liksom gått i spinn eller skrikit någon gång, men de som känner mig vet att jag har en ganska trygg och lugn nivå. Höjer jag bara en halv oktav så förstår folk att jag menar allvar. Vad betyder Halmstad för dig? Halmstad har någonstans blivit min hemstad. Vi älskar naturen och allt det som Halmstad har att erbjuda i en paketerad form. 6 frågor du får välja. Maldiverna eller New York? Maldiverna, för New York har jag varit i. Film eller bok? Den är svår. Jag läser rätt så mycket. Men ja, det är få gånger jag känner mig så avslappnad som jag får gå in på en bio och titta på en bra film. Slösare eller är du snål? Jag är inte snål. Och jag är absolut ingen slösare. Sushi eller oxfilé? Jag säger oxfilé, men en svensk oxfilé. Hund eller katt? Hund. Morgon eller kväll? Morgon. Jag älskar morgnarna. Du verkar leva väldigt hälsosamt idag. Gör du det även det när du är på fest? Livet är en fest. Nej, men det är väl många som tror att jag är ganska hälsosam med tanke på att jag tackar nej till det mesta vad det gäller sötsaker och kaffebröd och så. Jag ser till någonstans också att sköta om min kropp. Jag tränar regelbundet. Jag är intresserad av vad jag äter. En gång i tiden var det här mitt viktigaste verktyg. Är man idrottsman på hög nivå så kan man inte fuska med varken knoppen eller kroppen. Och det där har jag tagit med mig resten av livet. Men visst, samtidigt så är jag en extrem livsnjutare. Okay. Om det var svar på frågan. Ja då. Jag vill tacka dig Jonas att du tog dig tid att komma hit till vår podd. Och det har varit stor glädje att ha dig här. Jag vill tacka själv och jag måste säga att du har ett fantastiskt fint klädd. Tack för kaffet.